Välkommen till Lund, en snabbt växande stad i södra Sverige. I Lund skapar vi framtiden på många sätt. Idag ska ni få följa med på studiebesök i den nya stadsdelen Brunnshög, där den otåliga redan idag kan följa med in i framtiden. Vi kommer att få se hur fossilfri restvärme återanvänds för att värma Lund och Brunnshög. Det gör vi genom att följa värmens väg från produktionen till användningen via världens största lågtempererade fjärrvärmenät. Till min guide har jag Sara från energibolaget Kraftringen. Nu är vi i södra Brunnshög i Slättås nyproducerade hus. Sara, berätta. Det lågtempererade fjärrvärmenätet sträcker sig redan idag över nästan hela det område som ska bli det framtida bostadsområdet Brunnshög. Och de första kunderna är redan idag inkopplade. Fördelarna för fastighetsägare det är de samma som en traditionell fjärrvärme. Det är underhållsfritt, det är tyst och bekvämt. Och eftersom den här värmen kommer från, det är alltså restvärme som kommer från Max 4-laboratoriets processer. Så på systemnivå så är klimatavtrycket väldigt lågt. Jämfört med traditionell fjärrvärme så kan den här lägre temperaturen göra att det behövs något större värmeväxlare. Men det kompenseras i sin tur av att nya fastigheter, nybyggnation, har lägre energibehov. Så att utrymmet som behövs för en undercentral det blir ungefär samma som en normal fastighet i ett traditionellt fjärrvärmenät. Eftersom framledningstemperaturen i vårt fjärrvärmenät är 65 grader så eliminerar vi all risk för legionellabakterietillväxt i kundernas sekundärsystem, vilket gör att vi kan ge både värme och varmvatten utan risk. Nu gör jag en liten avstickare till Exploren, ett spännande hus med många nya tekniska lösningar som också ansluter till lågtempererad fjärrvärme. Och där ska jag möta Dennis som berättar mer för oss. Nu är vi i en av Explorens lägenheter och varje lägenhet som vi har en sån tekniknisch som vi kallar det. Och de går då raka vägen ner som ligger precis ovanpå varandra. Och i varje tekniknisch finns det en sån liten svart låda som är vår värmeväxlare. Och sen går det därifrån till vår värmesystem och till varmvatten i duschen. Och duschen ligger egentligen precis här bakom så det är en väldigt kort förbindelse mellan dem. Så det finns ingen risk för legionella eller så. Och så har vi i den här lådan finns det mätare och så vi mäter digitalt och det är uppkopplat till vårt styrsystem så vi kan ganska noggrant se vad som händer i lådan och i lägenheten när det gäller värme och temperatur och hur våra hyresgäster beter sig. Varför är det bra med värmeväxlare i varje lägenhet? Ja, det är bra för att vanligtvis har vi en varmvattencirkulation som går 24/7 och då pumpar vi runt varmvatten bara för att någon vid något tillfälle på natten kanske öppnar kranen och vill ha varmvatten och då ska det komma direkt. Men med varje snurr egentligen att vattnet går runt och tappar vi några grader så man behöver värma upp igen. Och den förlusten den har vi inte om vi har en växel i varje lägenhet. För då har vi bara in till den lilla växeln och den har lite värme kvar. Så fort någon öppnar på natten då finns varmvattnet. Men vi behöver inte pumpa runt så den förlusten den tappar vi bort. Ett annat fördel är att med en växel i varje lägenhet då kan vi ge hyresgästen möjligheten att ratta själv på värmen. Så vill de ha det lite svalare eller lite varmare kan de själv justera, vilket de inte kan i våra andra lägenheter. Nu har vi kommit till centrala Brunnshög till en av kommunens mötesplatser. Här har vi en flygbild över hela området bakom mig. Och från den södra delen till den norra delen är det nästan 3 kilometer. Så det är ett stort område som kommer att byggas ut med nya bostäder och andra verksamheter. Och när det är klart kommer det bo och arbeta cirka 40 000 människor i hela området. Och du säger att hela området kommer att kunna värmas med restvärme. Kan du berätta om det? Ja, det stämmer. Jag står fast vid mitt påstående. Vi har ju i mitten av det här området så har vi anläggning Max 4 som ju alstrar en hel del restvärme.
Och i stadsutvecklingsprocesser då vet man ju aldrig riktigt hur det går. Även om man planerar så är det inte säkert att saker och ting sker i den hastigheten som man har tänkt. Men om vi ser ett scenario om 15 år, alltså 2035, då beräknar vi på Kraftringen att det kommer finnas ett behov av lågtempererad restvärme eller lågtempererad fjärrvärme i det här området på ungefär 23 gigawattimmar per år. Och bara från max 4 vid det tillfället så kommer vi kunna få 28 gigawattimmar värme. 65-gradig fjärrvärme pratar vi om då. Så att bara från max 4 så har vi mer värme än vad vi behöver för hela Brunnshagsområdet. Utöver värmen som alstras i max 4 så har vi ESS som ligger ännu längre norrut i området som kommer alstra både högtempererad och lågtempererad värme. Och sammanlagt där så är det 200 gigawattimmar värme som kommer produceras. Så att mängden restvärme som alstras i Brunnshög, det är 10 gånger mer än vad hela den här stadsdelen med 40 000 människor kommer behöva i framtiden. Så att budskapet är helt klart att vi har väldigt mycket restvärme och vi behöver använda den i så stor utsträckning som vi bara kan. Nu står vi 200 meter från Max 4-laboratoriet vid Kraftringens energicentral. Sara, kan du berätta mer? Max 4 är ju en nationell forskningsanläggning där Lunds universitet tar emot forskare från hela världen. De kommer hit för att utnyttja den här världens starkaste synkrotronljuskälla som Max 4 är. Och det använder man för forskning inom materialvetenskap, bioteknik, medicin, miljö och mycket annat. Och processerna inne i Max 4, de är väldigt energikrävande och de alstrar också mycket värme. Det betyder att de behöver ha leverans av kyla. Och det levererar Kraftringen härifrån, från energicentralen. Och att leverera kyla, det är ju egentligen samma sak som att bortföra värme. Så att här får vi en hel del värme som vi kan använda som fjärrvärme. Energicentralen fungerar också som en knutpunkt mot Lunds traditionella fjärrvärmenät och det är viktigt av 2 anledningar. Det ena är att vi får mer värme från Max 4-anläggningen än vad som faktiskt behövs i Brunnshög och då kan vi ta det överskottet, höja temperaturen och låta det gå ut på det traditionella fjärrvärmenätet. Det är också så att när Max 4 har driftsuppehåll, vilket de har några dagar och veckor under året, då kan vi ta värme från det traditionella fjärrvärmenätet och överföra till det lågtempererade. Och därigenom så får vi en bra redundans. Nu så har vi flyttat oss från Max 4 och energicentralen ut till det som kommer bli en av Brunnshögs framtida parker. Och jag vill att vi skulle gå hit för att vi skulle prata mer om de här fjärrvärmerören. Det här är ett exempel, de finns i flera olika dimensioner. Och just i det här området så har vi ganska nyligen lagt ner fjärrvärmerör. För det är ju så att fjärrvärmesystem, de går ju ut på att man tar värme från en värmekälla med fjärrvärmevatten och distribuerar till olika fastigheter, bostäder och lokaler och alla möjliga. Och där lämnar man av värme och sen kommer det här returvattnet tillbaka till värmekällan där det kan värmas upp på nytt i ett slutet kretslopp. Och för det så behövs det ju ledningar helt enkelt. Och i normala fall, i högtempererad fjärrvärme, då behöver man ledningar som klarar av väldigt höga temperaturer. Det är 80, 90, 100 grader beroende på säsong som man har i framledning. Och då behöver man ha inre rör gjorda av stål. Här i Brunnshög, där vi då har en lägre temperatur på 65 grader, så kan vi istället använda oss av plaströr i mitten. Vi kan ha en annan isolering och de kan helt enkelt bli mindre, de här rören. Det gör att de blir, alltså att de inte är i stål utan i plast, gör att de blir lite flexibla, som man kan se här på formen. Det gör att de kan, istället för att komma i sektioner om 15 meter ungefär, så kan de komma på rulle. Då kan man få upp till 100 meter i ett stycke. De behöver inte heller ligga lika djupt, vilket gör att man inte behöver ha lika djupa schakt. Så totalt sett så blir det enklare att lägga ner dem i marken. Smidigare helt enkelt, och allt det här tillsammans gör att vi kan komma ner i kostnader för att bygga vårt fjärrvärmenät.
Då har vi kommit till den nordligaste änden av det lågtempererade fjärrvärmenätet. Och här är spårvägsdepån ansluten. Och det är slutstationen för spårvägen. Och det är också slutstationen för vår rundvisning. Och jag tackar så jättemycket för att jag har visat oss runt. Och jag hoppas att ni har uppskattat det allihop. Och nästa gång hoppas jag att vi ses här på riktigt. Så välkomna tillbaka! Hej då! Hej då!